Vi använder Cron för att automatisera saker och ting. Så jag tänkte att vi skulle kika lite grann på hur det här inbyggda automatiseringsverktyget Cron fungerar. Återigen så ska vi göra lite saker på servern som kräver att vi är root. Så jag loggar in som root och superhemligt som var det lösenord jag satte på datorn. Allting som har med Cron att göra ligger i en konfigurationsfil som heter crontab. Den här crontab-filen finns i Etsy-katalogen och heter just crontab. Vi kommer att prata lite närmare senare om hur texteditorerna fungerar, men om vi skriver nano Etsy crontab så får vi upp filen här. På det här sättet ser crontab-filen ut och på det sättet så kan vi hantera crontab-filen. Jag kan exempelvis se här att det står 52 och 6 och 1 och stjärna och grejer. För att ta reda på vad alla de här betyder så tittar vi på de här. Det står minute, alltså när klockan är, när minuten är 52. När timmen är 6. Ettan betyder första dagen i månaden. Stjärnan betyder alla månader. Den där stjärnan betyder alla veckodagar. Så den första i varje månad kommer det här att hända. Och det som händer är att vi kör ett långt kommando. Vi hoppar till slutet på det där kommandot och ser att det som körs är någonting som heter cron.monthly. Den första i varje månad kör någonting som finns i cron.monthly. Jag tycker vi hoppar ut därifrån med Ctrl X. Vi använder CD för att ta oss till mappen Etsy. Cron. Jag håller inne tabtangenten nu. Här ser vi vad som finns i mappen som heter Cron. Eller en rättare sagt, Cron är en mapp som består av flera stycken delar. Vi kan väl titta på, om vi tar en LS på det där. Cron stjärna. Så där klärar skärmen och säger LS Cron stjärna. Här ser vi vad som finns där. Det finns en vanlig fil som heter Etsy crontab. Det finns en annan mapp som heter cron.d där det står en fil i som heter någonting. Struntar i den så länge. Etsy cron.daily. Där lägger vi saker. Lägger vi skript som ska köras varje dag. Etsy cron.hourly. Där lägger vi skript som ska köras varje timme. Samma sak gäller för monthly och för weekly. Jag tänkte vi skulle ta och titta lite grann på hur det här med cron fungerar. Vi säger nano Etsy crontab för att editera crontabellen. Jag vill nu lägga till en ny rad. Jag vill skapa ett cronjobb som gör en fil och det ska göras varje minut. Så vi tar och gör ett nytt jobb. En ny rad där skriver vi exempelvis att varje minut, det vill säga stjärna, varje timme, stjärna igen. Så här så det blir lite snyggare också. Alla timmar, alla månader, alla veckodagar. Där vill vi att användaren root ska köra ett skript. Och det skriptet ska, låt oss säga, vara root-testing.sh. Det är halvbra att lägga cronjobb i andra mappar än i just cron. Men nu blir det enkelt, så på det här sättet gör vi. I rotmappen ska det finnas någonting som heter testing.sh som är ett skript som vi kommer att göra. Vi skulle kunna göra saker i skript, eller låt oss säga att vi istället gör så där. Vi kör kommandot date. Hur fungerar date då? Vi trycker på Ctrl O för att spara filen, Ctrl X för att hoppa ur den och skriver man date.
I man date så kan jag få reda på hur date-kommandot fungerar och vad jag kan säga till date-kommandot för att få det att skriva ut någonting vettigt eller ovettigt. Vill jag att den ska skriva ut dagens datum eller något liknande? Allting kan jag få reda på i manualsidan för date. Om vi bara skriver date så kommer den att skriva ut datumet på det där sättet. Och det tycker jag fungerar strålande. Vi tittar i vår Etsy Crontab igen. Så det vi har sagt nu är att varje minut så ska kommandot date köras. Och kommandot date vill vi ska skicka ut sin information istället för att skriva ut det på skärm, så vill vi skriva ut det i mappen som heter till exempel root-saker.txt. Vi kan inte kalla den för saker, vi kan kalla den för tider.txt. Så, vi trycker på Ctrl-O för att spara filen och Ctrl-X för att hoppa ur den. Skriver cd-root för att ta oss till roots katalog. Vi tömmer skärmen och skriver ls-al. Här har vi kvar en exempelfil, den tar vi bort. ls-al och nu kan vi behöva vänta ett litet ögonblick. Såg ni? Där tog jag och körde en ls-al efter det att en minut hade gått. Och som vi ser, jag har fått en ny fil. Den heter timer.txt. Om jag vill veta vad som finns i den filen så kan jag skriva kommandot cat för att katta innehållet i filen. Där står att filen har körts klockan 11.38.01. Då skapades den här filen. Vi skriver clear och ls-al. Jag ser att filen är 33 byte stor. Vi väntar lite till. Nu har vi väntat ett par minuter till. Om vi tar och återigen skriver ls-al, ser vi att filen är fortfarande 33 byte stor. Men om vi tittar på filen som ligger där så ser vi att filen har nu körts klockan 11.40, vilket är den tiden som klockan är nu. Jag kan modifiera mitt skript lite grann för att lägga till nya rader i den här allt eftersom raderna kommer. Etsy cron tab editerar jag och istället för att köra kommandot date och omdirigera den så skriver jag två omdirigeringspilar. Ctrl-O för att spara filen och Ctrl-X för att avsluta programmet. Nu kan vi se här på den understa raden att alla minuter, dygnets alla timmar, så körs kommandot date med två stycken pilar som betyder att vi försöker att skapa filen timer.txt i rotmappen och finns den redan så kommer vi att lägga till nytt innehåll i slutet på filen. ls-al. Vi har en timer.txt som nu har blivit dubbelt så stor, det vill säga 66 byte stor. Om vi skriver cat för att skriva ut innehållet i filen så ser vi att det finns nu två rader. Skriptet har körts klockan 11.40. Det har även körts klockan 11.41. Om vi återigen tittar på innehållet i filen. Har inte kommit något nytt nu. Jag väntar på att klockan ska bli mycket. Vad är klockan? 41.35. Jag får nog vänta i ytterligare 26 sekunder för att det ska hända något. Nu borde den ha... Nu har den passerat, så vi tar och tittar på filen cat timer.txt och ser att nu har den återigen kört sitt jobb. Så en gång i minuten, dygnet runt, årets alla dagar, även de regniga, så kommer det här skriptet att köra sitt jobb och göra sin grej. Nu vill jag dock inte ha en textfil som kommer att fylla upp min hårddisk,
Så jag säger Nano, Etsy, Cron, Tab. Hoppar ner till den här raden som vi la till med våran timer och suddar bort den för att inte längre köra kommandot. Ctrl-O för att skriva, Ctrl-X för att avsluta. ls-al för att titta, och där finns det en fil som heter timer.txt och storleken på den filen hann att bli 99 byte stor före jag tog bort filen. Så på det sättet så kan man använda Cron för att automatisera saker och ting. Ett litet testskript gjorde vi här, och testskriptet utfördes varje minut. Det finns ju mappar som vi sa också, cron.monthly och cron.hourly och så vidare. I de mapparna lägger jag saker som jag vill ska köras varje månad eller varje vecka eller varje timme. Kan vara bra ställen att placera sina backup-skript i. Så kan vi greja när det handlar om backupper och kronjobb och andra automatiserade saker. Tack!